Jag tror det började i februari eller mars förra året, 2018, med att jag tittade på ett YouTube-klipp med Nils Marcus Nyström, där han berättade om pilbågens historia och hur man bygger pilbåget. Jag har sköt en hel del pilbåge under 90-talet, men sen har det legat i träda på något sätt här under alla år sedan dess. Det var ganska precis i mars förra året som jag ser att mitt intresse började. Ett Twitterinlägg här som handlar om Jämtlands landskapsvapen, där man kan se två pilbågar. Här är förresten klippet från YouTube som jag nämnde med Marcus Nyström. Det är faktiskt 58 minuter som jag tycker var väldigt intressant att höra honom berätta. Ni kan även gå in och titta på hans hemsida. Mycket fina pilbågar där. I samband med det här fick jag höra talas om Sagittari Holmia, med Stockholms långbågsfänika, med en historisk idrottsförening där man träffas och skjuter fältskjutningar med pilbåge. Jag har funderat på att gå med där, men det har inte hänt riktigt än. Kanske borde skaffa mig en engelsk långbåge först.